Hallå hörni, and welcome to another video. Ärligt talat har jag nog inte riktigt bestämt vilket språk jag ska prata. Man bara, vad många du kan. Svenska, engelska. Eller ska man prata lite habla español? För det är jag ju jävligt bra på annars. Nej, det kanske får bli svenska med subtitle. För att man är ju såklart mest bekväm med att prata svenska. Ja, hörni, klockan är 3:30. Och jag har inte startat den här videon tidigare. Ni såg att jag var och åt frukost i morse. Och lunch efter det. Och jag säger bara till er som ska åka till Antibes: spara pengar. Herregud vad dyrt det är. 2 små bagels som ni såg. Och på riktigt ett sånt här stort glas färskpressad juice. Alltså ett sånt matsalsglas som man hade i skolan. Kostade oss 35 euro. Och det ligger väl kanske på 11 eller 12 kronor, svenska kronor idag. Så runt 400 kronor. 400 kronor. För 2 små bagels och den här matsalsjuicen. Det är helt sinnessjukt. 2 kaffe köpte vi också. Fan, nu kommer en bil. Gud så stelt. Och en till från andra hållet. 2 kaffe. 10 euro. Vad kan det vara? 120 kronor. Fast det kanske inte är så dyrt. 60 kronor. Jag vet inte. Skitsamma. Spara pengar när ni ska åka hit för att överleva. Jag trodde Sverige var dyrt och Australien, men Antibes tar priset, det kan jag säga. Om ni inte vet vem jag är sedan tidigare, Matilda heter jag och filmar mitt liv där jag bor och jobbar på yachts. Häng med! Man bara, vad gör du? Alltså, jag är ju då mellanjobb, som man kallar det så fint. Jag är då här i Antibes i Medelhavet och försöker hitta en ny båt som jag ska jobba på helt enkelt med min pojkvän. Kommer en till bil här och jag tycker det är otroligt ensamt. Yes. Angående senaste videon så tror jag att vi var ganska missnöjda med vårt crewhouse som vi hade flyttat in i. Radera det. Jag är så nöjd. Nu har vi fått grannar, vi sitter ute med liksom bordet utanför på vår lilla balkong och liksom chitchattar, kanske tar en öl ibland och sådär. Och de som har flyttat in har då bott på det andra stället, alltså main house. Och det är tydligen vidrigt. Alltså vi snackar såna här gummimadrasser. Gummi? Vad heter det då? Ja, skitsamma. Såna här tunna madrasser. Alltså det är så smutsigt. Ingen liksom varmvatten i duscharna. Köket kan man inte ens laga mat i för att det är liksom saker överallt. Alltså ni vet så här riktigt vidrigt hostel för er som har rest och bott på hostel tidigare. Så där vill jag absolut inte bo. Så vi är väldigt nöjda att vi bor i den här lilla söta studion. För som jag sa i den första videon när det var, allt är ju helt nytt. Alltså lakan, handdukar, madrasser, kastruller, rubbet. Och vi har jättevarmt vatten i duschen. Så ja, vi är i alla fall jättenöjda. Jag har inte filmat på 2 dagar kanske. Så det som har hänt sist är inte så mycket för att det har varit helg. Och då är allt liksom stängt. Eller agenturerna och det i alla fall. Men vi var på en intervju i fredags. Och det gick jättebra. Alltså de var jättegulliga. Och det var YPI crew. Så Dean hade en intervju med deckhand-delen och jag hade med stewardess-delen. Så vi hade separata intervjuer. Och hon var jättegullig, de är jättehjälpsamma. Och direkt efter intervjun så skickade hon mig då 4 olika alternativ på båtar som passar då mitt CV. 70 meters motoryacht, 70 meters sailingbåt och ja, 2 andra. Så där skulle jag liksom bara svara vilka jag var intresserad för och så skickade de vidare då
mitt CV till den kaptenen som jag är intresserad av. Så det här med agenturer verkar ändå hoppfullt. Alltså för de har ju ändå koll på vilka båtar som kommer utifrån. Alltså och söker crew. De som redan är här har ju typ redan ett crew. Alltså alla är egentligen fullsatta. Nej, så kan man inte säga. Men typ. Jag tror man ska vara väldigt lyckligt lottad om man bara går förbi en båt, dockwalking och får ett heltidsjobb. Och sen då hade Dean sin intervju, vilket var jättepositivt för att hon sa direkt att hon hade en position för honom på en 70 meters båt som deckhand och de sökte exakt det han hade. Och de söker också en stewardess, men kanske då med lite mer erfarenhet än vad jag har. Men vi ska göra ett försök och skicka mitt CV också. Kanske de inte gillar de andra tjejerna med mer erfarenhet, vad vet jag, det är liksom värt att chansa. Så lite hoppfullt. Och idag, alltså nu går jag åt helt fel håll. Herregud. Idag så har vi också signat upp till Yachtspot. Kom ihåg Yachtspot. Jag tror bara att det är YOT spot. Alltså det finns så mycket jobb. Och det är liksom ingen agentur riktigt. Det är online. Och man söker själv till jobben som man tror passar sitt CV. Men alltså det är så mycket jobb uppe. Och i morse så postade de en couple position. Deckhand och stew på en 60 plus meters båt i Frankrike. Alltså den är bara perfekt. Allt som de vill ha är ju oss. Jag ska bara försöka få dem att fatta det. Men så vi sökte till den direkt och håller väl tummarna. Ja, och det var väl uppdateringen för nu. Mitt batteri tickar verkligen rött här. Så jag ska ta mig hemåt. Och så hörs vi väl vidare där helt enkelt. Häng med. Han bara, ja ni hänger med. Ta det lugnt. Är det en ny dag sen sist. Jag kommer inte ihåg sist när jag filmade, men jag tror att det är 2nd of May, 3rd of May idag. Och det har varit liksom public holiday, röda dagar och sådär, så det är liksom inte, vi har inte missat något. Vi har väl hört lite från olika agenturer och fått lite erbjudanden. Jag ska berätta mer om det sen. Men just nu så är vi i Cannes och it's stunning. Vi kör en round 2 av dockwalking. Men vi har insett att vi är sämst. Alltså vi går ju fram till en båt av liksom hundratals och bara hej. Så vi har nog varit lite för så här. Där är för lite, nej crewet är, ja ni vet, alldeles för mycket bortförklaringar. Så det är ju inte riktigt vart våran grej. Men ja, vi testar här i Cannes. Det ligger ungefär 15 minuter från Antibes med tåg. Så let's go! Between gelato and ice cream. Tilly said the gelato is creamier. What? We're on. Okej. Vi såg att vi satt och tog en öl med datorn där. Det är ett ställe som heter Blue Lady. Is it just called Blue Lady? Mhm. Vilket är liksom en bar, men med alla, alltså typ så här, alla inom yachtingindustrin går dit. Så det kan vara folk som jobbar på båt, kaptener, ja men crew, det kan vara
folk som söker jobb på båt. Så alla liksom pratat om att så här, ni måste gå dit för att networka. Och vi har varit med så här. Nej! Alltså att alla skyller på det som är så här 19-20 år och bara, vi måste gå ut och dricka för att networka. Så här, de går ju ut så klockan 10 och festar och blir helt så här asfulla. Networka, att bli aspackad på en bar bara för att det är kaptener där. Men med det sagt så var vi där nu och satt och sökte jobb, och sen så gick jag och beställde 2 öl. Så såg jag då en kille som stod, det finns en sån tavla där man kan sätta upp sitt CV och sådär. Så såg jag att han stod och plockade några visitkort, och så var det en kille som stod bredvid och bara så här, men vad söker du? Jag har några vänner som jag kan skicka till dig. Så kom jag upp där och bara, ja men jag är, för då hörde jag att han var så här, men vi söker en junior stewardess, housekeeping, bla bla bla. På en 97 meters yacht, vilket är egentligen för stort. Jag ska berätta mer om det sen. Men så stod jag där och jag bara, jag är ju stewardess, om du vill ha mitt CV, typ så. Så han bara absolut, så gick jag och hämtade mitt CV, så gav jag det till honom. Så att det här med Blue Lady och networka, ja, det kan funka. För att han var så här, men min chief steward kommer ringa dig sen. Eller ja, hon är intresserad av mitt CV då. Så det känns ändå lite lovande. Alltså så här, våran dockwalken gick åt skogen. Men det kanske var värt det i slutändan. Att jag ändå handed out, vad heter det då? Ja. Don't ask me for the Swedish word. Okej. Då var vi tillbaka hemma i badrummet. Efter en lyckad dag med dockwalking. Jag vet liksom inte vad jag ska så här. Jag vill inte låta som att jag inte bryr mig, för att det gör jag ju verkligen när det kommer till dockwalking. Alltså så här, det är skitbra sätt för alla där ute att, alltså ett CV jag lämnade in förra veckan, de ringde mig. Så det är jättebra sätt verkligen att få ett jobb. Men oftast när du går upp till båtarna så är det att de redan är fully crewed, bla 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 bla. Men du kan vara lyckligt lottad över att de söker någon helt enkelt. Idag, den enda vi gick upp till, den enda båten då i Cannes, de sökte en deckhand, vilket är din. Så alltså absolut, du kan vara lyckligt lottad och få ett jobb via dockwalking. Eller rättare sagt, du måste göra dockwalking typ varje dag. Alltså ibland kan du ha tur om du är i Monaco den dagen och det kommer in en ny båt och de söker crew och du är där först av alla. Grattis, du har ett jobb. För då behöver man inte gå via en agentur, för att agenturer tar betalt. Ja, ni fattar. Så är du där först, lämnar in ditt CV, så får du kanske ett jobb på plats och får börja dagen efter. Eller om du är i Cannes den dagen, eller Antibes eller vad som helst. Det kan vara en ny båt som kommer in, det kan ha varit någon som slutat över natten. Så länge du är där och gör någonting, lämnar in ditt CV, större chans att du får ett jobb än om du sitter hemma. Så jag fattar hela grejen med dockwalking. Och jag vill inte låta som att jag inte så här, jag tror inte på dockwalking, för att det gör jag. Ja. Jag vill inte försvara mig heller. Alltså så här, vi sög på dockwalking idag. Vi var verkligen jag tror vi är för petiga. Alltså så här, nej, den båten är mindre än den vi har jobbat på. Vi vill ju jobba på en större båt för att lära oss mer. Det var därför vi kom hit, vilket jag tycker är rimligt. En annan båt vi sökte om, de pratar bara franska på båten. Eller så alla är från Frankrike. Och bara så här, kan ni prata franska? Ja, bonjour. Alltså, nej, det kan jag inte. Sorry. Och de bara, men gud, det är lugnt, vi alla pratar engelska också. Ja, men när ni sitter i ett gäng och dricker öl så kommer ni ju inte prata engelska. Ni fattar. Alltså så här, vi bara sög på dockwalking. Vi kommer fortfarande göra det, så tro mig. Men i alla fall, allt slutar ju med då, som jag sa, att vi gick till Blue Lady, som jag också varit lite negativ över. För att just agenturerna har varit det bästa sättet för oss. Med lite erfarenhet, 6 månader, alltså betyder ingenting här egentligen. Men
det har ändå gett oss mest via agenturer. Det är där jag har fått samtal, gått vidare, bla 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 bla. Och jag ska berätta mer om det sen, vad som har hänt under den här veckan när jag inte har filmat. Men vi har på riktigt suttit inomhus och inte gjort någonting mer än att sökt online. Jag har fått några samtal hit och dit. Men mer än så har ni inte missat. För det har spöregnat, 13 grader. Jag lämnade Sverige, det var snö. Men nu är det 24 grader i Sverige. Och 13 grader och regn i Frankrike. Sen så har ju många pratat om det här Blue Lady-baren. Att så här, ni måste ut och networka. Och jag fattar det nu. Alltså så här, jag kommer inte få något av att sitta inne vid min dator och söka jobb. Eller ja, kanske några jobb. Men det är ju större chans om jag är ute på stan och visar mig. För att det är karantäner, hej och hå, bla bla bla. Men det jag menade då, det... Snälla, vad kort. Ja, vad heter det? Konversation det blev. Eller nej, skitsätt. Utläggande det blev. Varför jag pratar om det här med 100 meters båt. Alltså jag jobbade på en 40 meters båt. Vi vill åka hit och kanske jobba på en 60-70 meter. För att ha liksom mer crew. Det är mer, alltså så här, mer gemenskap eller vad man säger. Man reser runt Medelhavet och sen kanske gör en dual season. Vilket betyder att du åker ut till Karibien eller Florida eller någonting efteråt. Men fortfarande att du har din position. Alltså du betyder någonting på båten. Säg att det kanske är 6 crew i interior. Alltså inomhus på båten. Gud vad svårt det är att bara översätta små ord känner jag nu. Alltså insidan av båten. Och sen så kanske det är 6 utanpå också. Alltså deckhands och allt det där. Engineer och bla bla bla. Att det är liksom ett större crew. Jag går vidare i min karriär. Och tar nästa steg och jobbar på en större båt. Så att jag har inte velat jobba på en mindre båt. Men jag vill inte heller jobba på en för stor båt. För att till exempel 100 meter då som den här personen jobbade på då nu på baren som jag lämnade in mitt CV till. Alltså du är en myra i stacken. Alltså betyder 0. Vilket jag typ ändå känner att ja, det är fine. För att det kommer ändå finnas med mitt CV då. Jag kommer utvecklas. Jag jobbar på en större båt. Får ett nytt perspektiv av vad som behövs. Jag älskar ju oavsett vad jag gör. För att skillnaden då är ju att jag jobbade på alla avdelningar på den andra båten. Laundry, housekeeping, service, barista, allt. Och på de här större båtarna så har du en position. Alltså säg att jag är laundry stewardess. Eller jag är housekeeping stewardess. Eller jag är service stewardess. Så då är man liksom en av 30 crew som jobbar på den här båten. Vilket betyder att jag står i mitt laundry och gör mitt jobb. Men ja, de kan ju byta ut mig på en halv sekund. Alltså jag betyder liksom ingenting om ni fattar skillnaden. Och jag som vill göra kanske en karriär. Det är liksom en för stor båt för mig att ta sig an. Jag hade velat vara på en 60 meters båt. Det hade varit perfekt. Men jag tänkte om. Det är väl jättebra att ha det på sitt CV. Och vem klagar? Eller så här, vem är jag här och klagar? Nej, jag vill inte ha det, jag vill inte ha det. Så länge det är en utveckling. Större båt. Alltså positionen är här nere jämfört med liksom, alltså du fattar. Det är jag helt med på. Det bryr jag mig inte om. Jag såg en video idag när det så här, vad gör ni när ni inte är på charter? Och hon stod med en tandborste och skrubbade liksom små lister. Det är jag jättevan med. Jag älskar det. Förstå mig inte fel. Jag älskar att göra liksom skitgöra. Och det är väl det jag vill få dem att förstå. Att jag kan göra vad som helst. Och jag är van att göra det. Och jag vill ju inte bli missförstådd. Det är det som är det farliga med det här med vloggandet under tiden jag söker jobb. Fattar ni vad jag menar? Men jag tänkte imorgon, för nu är det lite sent, så ska jag sätta mig ner och göra lite så här vad man behöver veta för att börja inom yachtingindustrin. Vilka kvalifikationer, vilka certifikat behöver man, tips och tricks. Nu när jag har varit här ett litet tag, inte alls länge, men så här crewhouse, vad innebär det? Vart ska man gå? Hur gör man dockwalking? Hur bygger man ett CV? Ni fattar.
Så att det tänker jag att jag ska sätta mig ner och göra imorgon. För er som är intresserade. Jag har ändå fått jättemycket frågor. Alltså privat av mina bekanta som vill göra samma sak. Och bekantas bekanta. Så ja, jag är inget geni, jag är inget proffs, absolut inte. Men jag kan väl berätta av erfarenheterna jag har varit med om i alla fall. Så vi ses imorgon hörni. Ha en trevlig helg.